egalitær er med landet som du lever i. Totalitær er når du inte får vara fri. Totalitär är något annat än demokrati. Ja, totalitär är en autokrati. Många är herrarna som igenom vår människas historiegång härskat med ondska och tvång. Med småpåvars stöd har de orsakat hunger och nöd och krigat för fullt, spridit död. Totalitär är landet blott har ett parti. Totalitär är när du inte får vara fri. Totalitär är något annat än demokrati. Ja, totalitär är en autokrati. Kott och Pyongyang, de orden förskräcker nog många minsam. Dock vår historia fann att godheten segrar igen. Så hör på, gamle vän, det finns hopp för framtiden. Totalitär är när landet som du lever i. Totalitär du inte får vara fri. Totalitär är något annat än demokrati. Ja, totalitär är en autokrati. Så glöm inte bort här att våga vara fri.